Thank you.
stopp i gång och hjälp till mig. Jag brukar förstå att du klarar det. Det låter ganska bra. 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 Jag hörde att du körde jättefort. Och så att du bytte till de här bromsarna. Så här. Du hade haft vanliga bromsar för dig. Nej, jag har haft den här. Så den här är alltså i originalbygget. Den börjar med det här. Okay. Jag hörde någon som sa att den går ju till 76. Det är ju ingenting bra på att gå på heller. Nej, men tänk på det. Ja, jag visst. Nej, men jag då! Vad gör du? Vad gör du? Vad Thank you.